Ja, välkomna tillbaka till kanalen. Nu står vi vid Frihetens källa, just till höger och mer utanför bild. Och då befinner vi oss alltså på Norrmalms torg. Den här platsen gav ju namn åt ett syndrom, Norrmalms torg-syndromet, som Nils Bejerot namngav det. Och som senare känt som Stockholmssyndromet. Nu är det faktiskt prick 50 år sedan. Så om vi hade spolat tillbaka tiden 50 år, då hade det pågått detta drama alltså runt omkring oss och där borta vid Kreditbanken. Och jag tänker att ni ska få höra en del om just Norrmalms torgdramat och Stockholmssyndromet här. En torsdag den 23 augusti kliver bankrånaren Jan Olsson in på Kreditbanken på Norrmalmstorg i Stockholm. Detta utmynnar ett gisslandrama som pågår i flera dagar fram till den 28 augusti, året där 1973. Det spektakulära är att Jan Olssons tidigare medfånge Clark Olofsson hämtades från fängelset i Norrköping och fördes samman med bankrånarna av polisen. Kravet hade ställts av Jan Olsson som också krävde 3 miljoner kronor, en Ford Mustang som flyktbil utöver vapen och skyddsutrustning för de bägge. Än mer spektakulärt är att dåvarande statsminister Olof Palme samtalade direkt med bankrånare och gisslan, varav en del av samtalet direkt sändes i radio. I det samtalet bland annat försvaras bankrånarna av gisslan som istället uppger för statsministern Olof Palme att rädslan är att polisen ska komma in i lokalen och orsaka död. Detta blir internationellt känt som Stockholmssyndromet, ett tillstånd där offer försvarar förövare. Idag pågår ju lite annan aktivitet här i området. Från Arsenalsgatan, gamla Arsenalen, så flyttade ju Wallenbergsfärens viktigaste bolag och stiftelser ner hit till Hamngatan 15 bakom mig. Och där låg en gång i tiden MEA, alltså där man höll på med militär ekipering, alltså ett varuhus. Och det låg ju under Olof Palmes farfar. Och det är nästan som att allting går igen nu när Investor flyttar in i det gamla MEA-huset. Med tanke på då vad en arsenal annars sysslar med, vad som pågick på Arsenalsgatan. Och om man ser till exempel till ingiftet där med Elisabeth von Knirem och vad kusinen August von Knirem sysslade med sist och där i Nazityskland under andra världskriget. Ni som följde med till Palace of Justice då i Nürnberg och lyssnade på IG Farben-processen, vad jag hade att berätta om det. Ni är väl redan väl insatta också i den verksamhet som förekom kring von Knirem. Men ja, det är som ni vet, Thule förekom ju i livförsäkringsbolaget redan på den tiden, alltså i familjen Palme. Men ja, nog om det. Det där kan ni läsa på en del om. Tobias Hübinette har skrivit en del om det där. Och jag ska inte gå in närmare på det. Men däremot för att förstå lite mer om Wallenbergs historia så kommer jag prata lite om hästar. Och ta oss med hästens hjälp lite längre ut i perspektiven så ni får se lite historia runt omkring och lite fler platser runt om i Stockholm. Och apropå hästar så flyttar man ju faktiskt Mustangen som skulle användas då som flyktfordon hit på 50-årsdagen häromdagen. Alltså i Norrmalmstorg-dramat. Och som sagt så tycker jag ändå att det här med Stockholmssyndrom är något vi bör betänka lite mer. Särskilt nu när CVNs vd Christer Gardell går ut och säger att politikerna i Sverige har inte så stort inflytande utan det är ju Wallenberg som styr Sverige. Jag menar, på den här kanalen har ni kunnat höra det ett flertal år och även på de kanaler som jag haft som tidigare stängts ner. Eller på den Facebook-profil som blev bortplockad där det gick att finnas sedan 2008 däromkring då. Så ja, det är väl ingen nyhet för er, men för väldigt många andra. Han säger ju det i Affärsvärlden och det är ju ändå en väldigt stor tidning också. Och Christer Gardell, han bör ju veta, han är ju en av vår tids största finansmän.
Och när han går ut och säger en sådan sak, då kanske, så att säga, locket på lådan har öppnats och den inte fullt så trevliga insynen ändå har gjorts. Och när människor ändå stöter ifrån sig det, så handlar det väl kanske om hur det ser på sig själva, det vill säga om det är beredda att acceptera att det faktiskt kanske då inte lever i ett samhälle där politiker har störst inflytande. Och med det sagt, där demokratin inte råder så som de har blivit sagda att det ska vara. För vi väljer väl våra makthavare demokratiskt. Det är väl inte några människor som sitter i styrelserummen och bestämmer över landet. Men enligt Christer Gardell, som har störst insyn kanske i den här världen, alltså finansvärlden. Enligt honom är det i alla fall så. Och det bör ju få en del att tänka efter. Kanske till och med Anders Lindberg då börjar skriva om storbankernas inflytande och hur det lurar befolkningen och så vidare. Apropå Stockholmssyndrom. Men vi tar som sagt det här i en kommande film också. Men ja, katten är ute i lådan så att säga. Och när människor ser sig själva i spegeln så är det ju helt enkelt antingen en ynkrygg eller någon som har ryggrad och vågar säga saker alltså så sanna som de är. Och våga se den nakna sanningen så att säga. Inte försöka klä den i en lögn. Det kan ju vara väldigt jobbigt däremot. Men ja, nu är det som det är. Och antingen är man ju någon som är beredd att acceptera verkligheten för vad den är. Eller så är man en människa som lever i villfarelsen. Men jättestort tack i alla fall för att ni stöttar kanalen och följer kanalen. Och för att ni har gott tålamod, så ni förstår. Ibland måste man göra massa saker som inte hamnar på film. Och vi befinner oss också där vi gör på grund av att allt arbete inte bara görs framför kameran såklart. Det vill säga både historiskt, alltså vi kom ju dit vi kom på grund av att någon eller några ville verka utan att synas, men vi tar oss också dit vi tar oss för att väldigt många människor idag gör väldigt mycket mer än bara sitter och tittar på Paradise Hotel. Ja, jättestort tack som sagt för allt stöd och vi kommer att ses snart igen. Ta väl hand om er.